under den senaste tiden. Jag är ganska säker på att du har hört mycket om DeepNet. Det pratas oftast i samband med Silk Road och barnpornografiringar som sträcker sig kring hela världen. Jag har till och med hört talas om att det finns sidor där sjuka människor säljer och köper barn. Den delen av internet är verkligen ett gömställe för kriminella och deras sjuka fantasier. Utöver alla dessa hemska och mörka hemligheter som gömmer sig i de djupaste delarna av internetet så kunde ingen förbereda mig för martyrnät. Om du skulle fråga mig hur jag först fick höra talas om det skulle jag inte kunna ge dig ett sammanhängande svar. Det är som pusselbitar som har fallit ihop under det senaste året. Även om jag inte hade någon kunskap om vad som gömde sig där kunde jag räknat ut att det var riktigt sjukt och motbjudande. Olyckligtvis skulle jag falla för en tjej som ledde mig rakt ner i skiten. Hennes namn var Anna och vi tog mattelektioner tillsammans varje torsdag kväll. Normalt sett var jag dålig på att närma mig tjejer. Men när hon introducerade sig själv som Sidona infödd tog jag chansen och skämtade om The Vortex som de flesta indianfolk trodde på. Så, hur många utomjordingar har du sett? Frågade jag. Ett antal av de andra eleverna tittade på mig som om jag vore dum i huvudet. Men jag kunde se att Anna fattade vinken. Hon log och svarade. 3 stycken faktiskt. De kommande lektionerna satt vi alltid bredvid varandra. Och det tog inte lång tid innan vi bestämde oss för att träffas utanför skolan. Hon bjöd in mig till hennes lägenhet för att röka marijuana medan vi lyssnade på någon skum och religiös radiokanal. Men det var inte förrän vi tog några shot av tequila som det började hetta till. Efter jag hade fått av henne tröjan så gav hon mig en konstig blick. Det såg ut som hon precis hade kommit på något. Jag borde inte, sa hon tystsamt. Jag tror du gillar mig. Vad får du att tro det? Undrade jag. Om du gör det så hade inte det betytt något för mig, svarade hon hjärtlöst. Hennes ord gjorde ont. Även fast jag uppskattade meningslös sex så blev jag allt för berörd av hennes ord. Jag kunde inte skaka av mig dem. Jag kunde inte avgöra om det var på grund av den konstiga situationen eller mixen av alkohol och drogerna som gjorde mig så mållös. Det var precis som att hon hade kopplat ifrån och bara låg där. Jag rullade av sängen och började klä på mig mitt i den pinsamma stämningen. Och sedan visade jag mig själv ut. Under den kommande veckan dök Anna inte upp på kvällskurserna. Jag försökte ringa henne, men hon vägrade att svara. Även fast jag skrev till henne på Facebook ville hon inte ge mig en bekräftelse att hon var okej. Efter att 2 veckor hade passerat började jag bli riktigt orolig och bestämde mig för att åka till hennes lägenhet. Ytterdörren var olåst, men ingen var hemma. Jag var nära på att ringa polisen, men då bestämde jag mig för att kolla runt i hennes lägenhet innan jag ringde. Skamsen begav jag mig in. Lägenheten var tom och nedsläckt. Och det var då jag bestämde mig för att öppna hennes laptop. Jag hittade en torrent med programmet Martyrnät. Programmet var redan installerat och det var aktivt. Fönstret hade blivit minimerat. När jag tryckte på ikonen öppnades fönstret upp och visade en chattkonversation mellan ett antal användare. De hade diskuterat priser. 3 användare hade beslutat att betala 200 000 för någonting. Ett illamående fyllde mig. Var det för sex? Var hon prostituerad eller något liknande? Jag scrollade upp för att hitta någon mer information om varför hon skulle betala en sådan stor summa pengar. Det sista jag lyckades se innan jag hörde dörren smällas igen var måndag natt, klockan 03.00, Alfa-server. Hallå? Hörde jag en bekant röst säga. Är det någon här? Det är jag, svarade jag. Jag ville bara få detta överstökat. Vad i helvete, Leo? Jag är orolig för dig. Var inte det? Du vet ingenting om mig.
Vad får du tro att du bara kan komma in i mitt hem så här? Jag fortsatte att be om ursäkt, men Anna vägrade att lugna ner sig. Även fast hon var upprörd kunde jag se något annorlunda med henne. Hon hade stora påsar under ögonen och så blekade ut än vanligt. På huvudet hade hon en rosa bandana som täckte hennes redan tunna hår. Bara försvinna ifrån och kom inte tillbaka. Du var bara en tillfällighet, ett misstag. Jag låtsade som att orden inte berörde mig och lämnade lägenheten. Allt jag kunde tänka på under min resa hem var hur sjuk hon såg ut att vara. Hade hon alltid sett ut så? Var det bara jag som inte hade märkt något innan? Vad höll hon på med egentligen? Under de följande dagarna kändes det omöjligt att kunna koncentrera sig. Jag hade inte känt Anna speciellt länge. Men jag kände att jag var tvungen att få reda på vad som egentligen hände henne. Jag kunde inte bara glömma allting. På måndag eftermiddag hade jag laddat ner Martyrnät och spenderade några timmar till att förstå mig på programmet. Det var dock ganska lätt att navigera sig mellan servrarna när det bara fanns ett fåtal. Alfa, beta och med mera. Jag hoppade med några av servrarna, men det fanns inget att se. Chattarna var tomma. Likaså av alla livestreams. Det var när jag kom in på Delta-servern. Jag såg en liten chattruta med 4 användare inne. 2 av användarna hade en summa pengar bredvid deras namn. Tydligen så var alla servrar gratis att titta på så länge någon betalade priset som hade förbestämt. På betaservern var det oftast en tatuerad kvinna som brukar sticka diverse saker i sig själv. Kvinnan ställde alltid upp på vad den betalade användaren bad om, oberoende på vilka objekt de ville se. Jag blev allt mer nervös. Klockan hade börjat närma sig 3 och jag hade navigerat mig till alfaservern. När klockan slog över till 03.00 var det drygt 20 användare i rummet. Högst upp i chattrutan var det 3 användarna jag hade sett på Annas dator. Bredvid deras namn hade delat upp prispotten på 200 000 kronor. Helt plötsligt blev den mörka skärmen ljusare och kunde se 2 gröna vackra ögon. Hon såg ännu värre ut än när jag hade sett henne sist. Var hon sjuk? Hejsan allihopa, sa hon med tvingat leende på läpparna. Jag gissar på att ryktet har spridit sig. Jag har inte sett så här mycket människor sedan den där tjejen målade ett nakenporträtt av sig själv med sin egen avföring. Fortsatte Anna att säga till kameran. Chatten började fyllas med folks reaktioner och sidodiskussioner om avföringsshowen de hade bevittnat. Anna satt lealös på sin stol och läste vad folk skrev. Lyckligtvis kunde jag se att hon inte var naken. Hon hade på sig samma underkläder som den kvällen jag var i hennes lägenhet. Även fast hon såg sjuk och utmattad ut var hon fortfarande vacker. Jag antar att det inte finns så mycket mer att säga. Hennes röst verkade ansträngd, precis som hon hade fått någonting i halsen. Tack för att ni erbjöd mig så här mycket. Min familj behöver verkligen så mycket som möjligt för att kunna betala de medicinska räkningarna. Tack vare detta kommer det kunna lösas. I chattrutan började några användare lägga bud. Det handlade om något som skulle hända i showen som jag inte hade fått reda på än. Det gav bud på olika nummer. Jag bjuder 500 spänn på att hon inte klarar mer än 3, skrev en användare. Kolla hur sjuk hon är. Hon klarar inte ens 2, skrev en annan. Budningarna fortsatte på samma sätt. Jag såg hur Anna himlade med ögonen efter att ha läst konversationen. Hennes ansikte blev allt blekare. Hon försökte le, men hennes läppar ville inte. Hela hon skakade, och det gjorde jag med. Vad var det jag nu skulle bevittna? Okej, det lyckades hon till slut få fram. Hon hade nu börjat gråta. En ensam tåg grävde sig fram och rann långsamt ner för hennes kind. Hon skakade ena handen lätt emot sitt ansikte innan hon upprepade samma sak igen. Okej. Hennes ansikte var nu rött
och allt mer tårar rann ner längs hennes kinder. Njut av föreställningen. Hon rullade bak med stolen, längre från hennes webbkamera. Plötsligt kunde jag se något som blänkte i silver som hon höll i sin hand. Det var en kökskniv. En ovanligt stor kniv med träantag. Hon använde båda händerna för att hålla i handtaget och riktade sina kniven mot sin buk. Efter det högg hon sig själv. Knivbladet borrade sig in i hennes buk och efter hon hade dragit ut det igen kunde man se en tjock ström med blod som nästan såg svart ut börja rinna ner mellan hennes lår. Jag trodde skärmen var suddig till en början, men då insåg jag att jag hade börjat gråta. Jag grät lika mycket som Anna gjorde. Hon fortsatte hugga sig själv. Alla förlorade sina bettningar. När hennes arm hade domnat av hade hon lyckats hugga sig själv 10 gånger i buken. 200 000 för det där, skrev en av användarna. Jag har aldrig kommit så hårt hela mitt liv, skrev en annan. Jag satt där och stirrade på hennes blodtäckta kropp. Jag visste inte om jag skulle ringa polisen eller ambulansen. Jag visste inte vad jag skulle göra. Det fanns också en annan känsla inom mig. En känsla jag inte kände igen. En person hade precis tagit livet av sig framför mina ögon. Även fast tårarna fortsatte att rinna kunde jag inte hjälpa att känna ruset av att leva. Jag kände mig levande. Äcklad. Men levande. Jag satt i tystnad i ungefär 10 minuter. Visade min respekt för Anna. Efter jag hade torkat mina ögon kände jag mig avdomnad. Men så jäkla levande. Så jag hoppade tillbaka till betaservern för att se om det fanns någon annan livestream.